Oh my god. What the freak? Ej, här kommer två personalerna. Jag kommer försöka inte tänka på hur äckliga de ser ut, för jag antar väl att på morgonen är de vänliga. Så vänta, vad behövde vi för att skapa ett... Allesammans och välkomna till en video då jag med Rockström ska köra lite The Stories Closed. Men okej, ni ser den största i den här videon vill jag såklart ge shoutouts till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen den senaste videon är Nosso, Linda Hellberg, Anneli Eriksson, Jimmy Karlsson, Mons F, No Way Ronnie och Emily Karlsson. Alltså tack så sinnessjukt mycket för alla som har blivit medlemmar sen den senaste videon. Alltså det stöttar mig verkligen så otroligt mycket från botten av mitt hjärta. All right hörni, så låt mig fråga en sak. Minns ni spelet SCP-3008? Precis under det där spelet när man var tvungen att överleva i en oändlig IKEA. Visst kommer minnena tillbaks nu hörni. Det där sjuka spelet där det på dagen var hur fridfullt som helst och allting var frid och fröjd. Man gick runt och letade efter lite möbler i IKEA. Och så på natten så blev väl istället att jag fick en tortyrkammare. Precis under det spelet var ju verkligen helt sjukt. Men som ni kanske märker så är ju inte det här spelet där vi kör idag. Utan i den här videon ska vi ju köra ett spel som heter The Store is Closed. Men grejen är att det här spelet är baserat på precis samma grej. Eftersom SCP-3008, det är inte bara namnet av det förra spelet utan det är också namnet av den oändliga IKEA:n. Så helt enkelt, det här är ett ganska nytt spel som går på exakt samma sak, men det ser också helt fucking sjukt ut. Och det var faktiskt ni som rekommenderade det här spelet i kommentarerna, så såklart var jag tvungen att gå in och checka hur det såg ut. Och det här spelet ser bara riktigt helt sjukt ut. Jag menar, kolla på det här, här har vi Steam-sidan av spelet. Och som vi kan se här, en oändlig fucking IKEA. Och de här bilderna ser helt fucking sjuka ut. Och så de här monstrarna, äckligare än någonsin. Och liksom kolla på det här, vad är det här för någonting? Är det typ en gigant som kommer springandes? Ingen aning, vi har möbler eller något vi kan köpa här. Vi kan bygga saker. Det här spelet ser helt sjukt ut. Så därför kommer vi köra det här spelet idag. Och jag är så otroligt exalterad att testa det här spelet hörni. Men bara lite fort vill jag också säga att det här är alfan av spelet. Man var tvungen att bli Patreon på killen som gjorde det här spelet för att kunna ladda ner spelet. Så det här är liksom inte hela spelet. Om det finns några buggar eller så, då kanske inte det här finns i slutversionen av spelet liksom. Så därför är jag verkligen sjukt exalterad att hoppa in i det här spelet hörni. Men bara lite fort innan vi gör det, så kanske ni ser att det finns någonting nytt här i kameraramen just nu. Precis, saken yes! Precis här. Jag tror faktiskt att 99,99% av er där ute redan har listat ut vad saken är. Det är en freaking silver play button. Eller rättare sagt, det vore silver playbutton. Vänta, låt mig hämta den. Kolla på den här magnifika magnifikalen. Alltså, det här är helt sjukt. Det är våran freaking playbutton. Nej, alltså det här är helt freaking sjukt hörni. Nu när jag spelar in den här videon så har det varit ungefär en månad sedan vi nådde det. Och jag kan fortfarande verkligen inte ens tro att det har hänt. Men nu när man verkligen håller den här i handen, då förstår man verkligen att det här har hänt. Och Jag är så sjukt tacksam hörni. Jag kan inte säga det nog. Jag gjorde en liten unboxing video när jag unboxade den, men den blev otroligt lång och jag känner att jag inte bara vill dra ut på det jättemycket. Men alltså det här är helt sjukt. Och det här är ju faktiskt vår playbutton. Det här är inte bara min playbutton, eftersom alltså ja, det är jag som skapar videorna som sagt. Men vad är det som står längst ner? Exakt 100,000 prenumeranter. Och det är ni. Så återigen, ni tack så otroligt mycket för det här, för det är någonting jag aldrig skulle kunna se hända. Och nu håller vi den hörni. Alltså sjukt. Och vet ni, så där förlåt för ett lite långt intro, men jag ville bara tacka er så sjukt mycket för det där. Men då tycker jag nästan att det är dags att hoppa in i det här spelet hörni. Men bara lite fort innan vi gör det, om ni skulle tycka om vad ni ser i den här videon och ni inte redan gjort det, så hade en prenumerant verkligen uppskattas. Jag menar, det här är ju helt gratis och ni kan ju såklart ångra er i framtiden. Och såklart om ni skulle vilja se mer av de här oändliga IKEA-spelen på min kanal, så hade en like verkligen uppskattas. Men all right hörni, då är det dags att utrusta er med era snacks. Ni vet redan vad jag har. Vi trackar dock trakten, så knäcker vi upp den och så är det dags att hoppa in i The Stories Closed. Men okej, nu ser vi i The Stories Closed. Och kolla på det här hörni, direkt plånkas vi in i menyn och kolla på bakgrunden. Det heter inte IKEA i den här stan, det heter freaking Styr. Fråga inte mig. Men då kan man ju också direkt se att det här är IKEA:n och man kan inte direkt se hur långt ner den här IKEA:n går. Och jag förstår nog varför hörni, för skiten är oändlig. Okej, och här står det faktiskt lite om spelet. Det är dags att läsa det här hörni. Det här är ett överlevnads-multiplayer-spel baserat på den korta historien SCP-3008. Och sen tackar de bara för att man har blivit Patreon. Det var freaking kort. Men okej hörni, då finns det inte så mycket mer att göra. På den här menyn, då tycker jag att vi trycker på play. Såg ni den här killen? All right hörni, så här är vi helt enkelt. Kolla på det här, så vi kan redan känna igen oss här hörni. Vi känner igen oss i den här freaking IKEA:n eller Styran. Ett oändligt freaking tak. Inget riktigt mål om vad vi ska göra, utan vi ska bara överleva helt enkelt. Om vi kollar där nere ser det ut som att vi har hälsa, vi har hunger och vi har lungor. Varför kommer de gasa oss? Men då tycker jag väl att vi börjar gå runt då. Nej. What the freak är det här för bild? Det är blod på kudden. Jag drar därifrån. Oh my god. What the freak? Ej, här kommer två personalerna. Jag kommer försöka inte tänka på hur äckliga de ser ut, för jag antar väl att på morgonen är de vänliga. Spring. Vad säger de? Vad säger de? Hoppa, hoppa, spring, spring, spring. Upp på soffan, upp på soffan. Jag kan typ inte springa. Åh, oh, det är min stamina där. Det där.
Vad har jag gjort? Oh my god, vad har du gjort? Ska jag hoppa upp där? Det kan jag inte, freaking jag har brått båda benen. Kom igen då. Nej, jag kan verkligen inte göra det. Kolla på de här freaking männen. De kryllar just nu. Nej, jag drar, jag tycker inte om dem. What the freak är det här? Så vi har apelsinjuice som bara ligger ute så här. Vill inte veta utgångsdatum på den där, men jag tar upp den ändå då. Och här har vi en tv som stod på. Det hände så freaking mycket. Slå sönder skiten. Kolla på det där, okej, så vi kan slå här precis som SCP-3008. Jag tycker om det. Nej, nu undviker jag dig. Kom igen, dra där i freaking från. Oh my god. Så är det vid kartan på Ikean. Och kolla hur den går upp. Den är oändlig. Följ numren för att se vad det går. Ah, det där numret, ja. Jag förstår helt. Det här stället är sjukt, men okej då. Då antar jag vi måste börja på något sätt. Har vi ett inventory? Där har vi inventory, så här har vi den här. Den är värd 1 euro, okej. En okej frukostdryck. Okej då. Men här har vi massor med andra. What the freak? Jag kan röra på mig just nu. Jaha. Okej, så vi kan bygga saker här. What? Det står på svenska, men du skämtar med mig. Okej, liten träbro. Campingresan var så fantastisk att jag inte ville komma hem. What? Vad har det med freaking bro jag? Och här har vi en mediumson. Och så har vi en taklampa. Vi kan bygga våra egna hus. Dra. Han efter mig. Alltså, de är ruthless här inne. Det händer så freaking mycket. Jag måste ställa mig någonstans. Jag måste ställa mig någonstans säkert. Upp på den här soffan. Sådär. Han kan också gå upp på skitarna. Det här är inte bra, hörni. Och för en till. Da freakar det där. Yes! Lite flinger. Ge mig den skiten. Jag måste hålla inne. Tack. Okej, den verkar också vara värd en euro. Kan jag sälja dem här nu? Om jag kan, så då förlorar jag dem. Men så antar jag väl att vi får pengar då. Fast var samlas de? Jag har ingen aning. Och den där mannen kommer bara närmare och närmare medan vi pratar. Och vänta. Wow. Ser ni parkour-skillsen eller? Oh my god. Vi är sjuka just nu. Okej, så här borde vi väl tycka vara säkra. Vi kollar här igen, vi går in här igen. Så det är alltså allting vi kan köpa då. Fast vart ser vi vårat saldo? Så har vi det här typ inställningar. Aj, det var crafting. Okej, så då kan vi köpa allt det här antar jag. Precis, så då kan vi se vad det här kostar. Men jag antar väl att vi inte har någonting av det just nu. Och så har vi en karta här. Jag har inga ord för detta. Åh, vänta, den där lilla saken där kanske oss. Om vi rör på oss. Den rör på sig, okej? Fast att kolla på den här är nästan helt freaking onödigt. Men var det här gula och var det röda och var de blåa prickarna? Ingen aning, fråga inte mig. Okej, men... Det är natt. Oh my god, det där gick fort. Dra, igenom här. Jag kan freaking inte. Jag kan inte gå igenom skiten. Vi kan hoppa över dem där. Vi är sjuka, men ta det lugnt. De får inte se oss just nu. Kan vi hoppa upp på den där? Det kan vi däremot inte göra. Vi måste gå här. De går rakt mot mig just nu. Oh my god. What? Han kör hulken. Oh my god, kolla på dem just nu. Vad gör han? De kommer. Spring just nu. Våran stamina är så freaking kort. Där är inte bra någonstans. Oh my god. Slå dig, jacken. Kom igen då. Pusta snacket. Kom igen, polisgrepp. Jag kan inte. Och just det, där vet jag vem jag. Då vet vi vart vi är. Spring. Han kommer inte släppa mig. Vänta, jag kan hoppa upp på de här. Kom igen. Är vi säkra här? Vi är säkra där. Den här mannen, alltså, jag har inga ord för honom. Okej, så låt mig återigen gå in i inventoryt. Och så ska vi se. Jag vet verkligen inte vart vi kan se saldot. Kan jag typ ta en sån här nu och bygga? Om jag kan, så vi kan direkt bygga en bro. Jag menar, vi kanske ska bygga en bas precis här. Kanske lite dumt, för då vet jag han precis vart den är. Men kan ju knäppa huvudet så vi gör ändå. Vi sätter väl den precis där då? Nej. Okej. Oh, då måste vi ha en förstörd trä. Och det har vi inte just nu. Så måste vi då förstöra möbler. Verkar vi inte kunna göra. Så måste vi alltså på något sätt hitta ett sätt att kunna få dem. Kom igen, upp dit. Oh my god, hur kan vi hoppa sådär högt? Håll precis där. Spring. Spring just nu. Hoppa. Jag kan hoppa. Kolla mitt liv just nu. Det går ner för fort. Spring. Han har tappat bort mig. Det var han inte alls. Kom igen då. Kolla på det här. Det där är sjukt. Ge mig den. Mer apelsinjuice. Tack för den. Vart är han? Han är precis där. Spring just nu. Massa med pallar. Ställ på den just nu. Sådär. Du kan inte ta mig. Och så kan han inte det här på riktigt. Han kan på riktigt bara ta mig i benen. Dra mig sådär. Då är jag död. Nej, han är för freaking knäpp. Okej, jag ser dig. Då ställer vi den med. Nej, vi drack den. Jag är knäpp i huvudet, hörde. Men hur ska vi då kunna sälja dem? Jag har ingen aning, hörde. Kan vi förstöra dem här kanske? Det kan vi inte. Oh
men alltså de kryllar. Det finns för många såna. Det finns för många arbetskamrater. Så där, okej, vi är säkra här antar jag. Kan vi se någonting vi kan ta upp härifrån? Det ser inte ut där. Kan vi komma upp där dock? Om vi kan! Vem behöver bygga en bas när vi kan bara stå här uppe liksom? Kan vi hoppa upp där med? Oh my god! Kolla bas! Det är inte bra. Det är inte bra! Oh my god, alla kör samma Hulkens lag! Oh, tack för det där, fast de är fortfarande efter mig. Fast inte lika aggressivt. Tack för det där, what the freak är det där just nu? Det är piller! Tack för det, då kanske vi kan få mer hälsa av det. Kom igen. Ni vet redan. Räddaren är freaking nodding just nu. Oh my god, alltså kolla på dem. Tre personer på samma ställe. Det behövs inte. Oh, what the freak är det här? Svenskt kött, nu 79% fläsk. Vad är de andra procenten? Människokött eller? Jag tycker inte om det här stället hörni. Behöver du hjälp? Våra arbetskamrater är alltid nära. Åh, men de är! Det perfekta vardagsrummet. Alltså, ingen av dem där passar med varandra. Förlåt alltså. Eller men vet du, kanske är deras typ av design som de tycker om. Jag ska inte hata någonstans. Okej. Hej, här har vi en matsal. Kolla på det, precis lika frestande som i förra spelet. Är det köttbullar? Gissa om det är köttbullar. Ligger där uppe, ruttna som in i fasen. Men vem bryr sig? Vi har pannkakor, vi har våfflor, vi har pizza. Jag kan inte hörni, det här är det bästa som har hänt mig. Ännu mer köttbullar. Ni vet att IKEA köttbullar är det bästa som finns. Och det finns massvis av dem just nu. Ännu mer pannkakor. Vi kan inte ta dem. Vi kanske har fullt i inventory då. Nej vänta. Det kostar två, det är för att vi har tagit upp två stycken. Jag förstår hörni. Oh my god. Han bara skriker, han bara skriker. Kan vi ta pizzan? Vi kan ta pizzan. Okej, okay, hoppa upp där. Hoppa upp på den där. Hoppa upp på den där. Hoppa upp på disken. Sådär. Mm-hmm. Och vad ska ni göra? Ni blir bara knäppa i huvudet direkt. What the freak? Det finns nya arbetskamrater. Vad har hänt med honom eller henne? Jag har inga ord. Återigen, what the freak. Vänta, där har vi en sån där. Vänta, kan vi ta pengar från den? Har den pengar i sig? Kom igen, hoppa över. Kom igen. Den har inte freaking pengar i sig. Och knapparna bara kom fram så där. Det här ser lite onormalt hörni, det är där jag ser. Vänta, den kan vi ta upp fler av. Men, och nu kan vi ta upp fler av den med. Jag förstår ingenting, ge mig alla de där godsakerna alltså. Vad är det där? Det är deras kött. 79% kött, vad är resten? Återigen, jag vill inte veta men vi tar väl den hörni. För det kan ju behövas, ännu till margarita, väldigt väldigt fint. Ser ni hur stora de här matsalarna är? Det här är en freaking jackpot hörni. Vad fasen ska det här vara just nu? Men alltså på riktigt, hur kan jag förstöra de här för att få grejer? Oh! Vi förstör den just nu eller? Eller vad händer? Om vi gör, så tar vi upp det här då. Kan vi? What the fuck? Förstörd metall. Där fick vi metallen. Okej, nu förstår jag hörni. Vad är det där? Jag har ingen aning mer, kan inte ta upp den i alla fall. Och såklart var det ananas med. Och såklart måste jag tycka om ananas med. Hela raden av hon. What the freak? Hallå? Okej, jag tar det lugnt. Jag kommer bara gå bort hit om du tycker det är okej. Det tycker han inte, han är efter mig, han är freaking efter mig. Gå hit just nu, gå hit just nu, sådär, ta den. Det här freaking spelet, alltså det händer för mycket. Lite pommes, tack för det, går perfekt till pizzan. Lite för nära just nu. Gå förbi. Slog du en tå eller? Han är efter mig, han är freaking efter mig. Spring, spring, spring just nu. Spring just nu. Ett äpple? Jag tror inte det där var ett äpple. Nej tack. Nej tack. Okej, okay, yes! Han tappar bort mig. Okej, okay, tack för det. Okej, okay, nu kommer jag bara försöka samla på mig så mycket material som möjligt. Så vi kan bygga upp ett litet fort. För det där vi byggde, den där lilla bron eller vad det var, den kommer vi inte kunna hitta igen så att säga. Men nu är den sönder. Och där har vi trät, perfekt. Så då kommer jag bara samla på mig lite sånt här. Tar vi skada av det? Jag har ingen aning. Men det ser inte ut som hörni. Kan på riktigt inte bli bättre. Så då förstör vi den här med. Kom igen, ge mig det där trät. Tack för den. Bitar exploderar överallt. Never should have come here. Please make your way to the exit. Vart är utgången? Hoppa, hoppa, hoppa. Alltså hur ska jag hitta utgången i den där freaking oändlig? Vad tänker du? Han hittar en väg. Han hittar en väg. Spring, spring just nu. Är det där tvn vi hittade innan? Vänta, nej det var det inte. Oh my god. Spring, spring. Han har kniv. Spring, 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 spring. Av med ficklampan, av med ficklampan. Jag kan inte få av den. Så vi är screwed. Vänta. Han har tappat bort oss. Gå. Smyg, smyg, smyg. Jag klarar inte av det här hörni. Kom igen, ge mig det här trät, vi behöver det just nu. Jag är desperat. Explodera. Explodera just nu. Tack för den. Och vänta, vi har sängar hitåt.
Aha. Nej, vi förlorar verkligen ingen hälsa av det. Det här är en freaking jackpot. Så ge mig den just freaking nu. Tack för den. Så vet inte vad behövde du för att skapa. Oh my god. Jag kan inte. Jag kan inte det. Spring, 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 spring. What the freak, de är så många. Spring, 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 spring. Nej, nej, nu går du. Nu går du. Nu springer du i andra ord. En människa kommer lastad med. Det är långa naglar. Oh my god. Om ni har en freaking varuhus, då borde ni kunna ha i alla fall nagelsaxar eller någonting sånt. För det där är inte hälsosamt. Oh my god, sluta förfölj mig då. Alltså, vi måste kunna uppgradera den här staminan. Det där är, alltså, det där är. Oh my god. Spring, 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 spring. Om jag bländar in. Nej, det går inte, det går inte. What the freak, vänta. Mjölk, nej, vad är det för något? Det är någonting, det är någonting. Det är mjölk. Spring, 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 spring. Oh my god, jag kan inte. Snälla bli dag. Snälla bli dag just nu. Varför har de fönster på en freaking kub? Drar vi sängar igen? Har vi gått runt i ett freaking varv? Ingen aning. Men fortfarande freaking efter mig. Jag trodde ni inte skulle hitta mig. Oh my god, spring. Upp på den här, upp på den här. Wow, hon är fortfarande efter mig. Men please. Hoppa, hoppa. Nej. What? Jag lever. What? Så det startar om direkt på löpande band. Okej, okay. Men nu vet vi vad som händer i spelet, hörni. Oh my god, okej, okay, vi börjar direkt, hörni. Vi har ingen tid att slösa. Vi börjar direkt samla saker. Eller vänta, vad behövdes för att skapa en hammare? Två förstörda metall, två förstörda trä och så lite tyg. Var får vi tyg ifrån? Kan vi få tyg från de här kanske? Kan vi förstöra dem? Det kan vi! Okej, okay, ni vet redan vem som kommer få tyg härifrån. Kommer det lägga sig en fin liten nästuk på marken kanske? Jag har ingen aning. Det lägger sig kartongbitar. Och det var ju tyg! Perfekt hörni! Så då försöker vi väl några sådana här hörni. Får det vi behöver till natten. Och förhoppningsvis hinner vi bygga upp något typ fort eller någonting innan dess. Men vänta, by the way, för jag har sett att det finns sängar ju. Det står ju sängar lite överallt. Men alltså, jag har inte sett någon enda säng tror jag. Men om vi hittar någon kan vi sova i dem. För det hade varit perfekt hörni. Okej, sådär då, hur mycket tyg har vi nu? Vi har 6 stycken tyg, tack för det. Så ska vi se, kan vi försöka de här med? Om vi kan, då antar jag att vi får antingen trä eller metall ifrån den här. Eller båda två, jag hade inte hatat på det. Vad blev det för någonting? Det blev båda två, eller? Är det där? Det blev inte båda två. Vänta, och jag har inte sett en enda arbetare just nu. Jag tackar inte nej, utnyttja det just nu Martin. Okej, sådär, hur mycket trä har vi nu då? Vi har 5 stycken trä, borde väl vara nog. Då är det väl dags att få lite metall. Antar jag väl att vi kan få från de här hörni. Kom igen då, skynda dig, sådär. Och det där är metall, tack för den. Vi har lite chips här. Du skämtar med mig, ser du som en freaking smashpåse. Alltså, smash är underrated, jag måste bara säga det. Tack för den. Ja, just det, okej, det är ett brittiskt spel, det heter Crisps. A beautiful little packet of crisps. Very beautiful energy drink. Thank you so much. But you know, what the hell is that? Så vi kan energidrycka, lite snacks. Perfekt för natten hörni. Men det där blir också perfekt, lite trä. Tack för den. Fast metall är ju faktiskt det vi behöver just nu. Så jag förstör lite metallsaker. Sen försöker vi skapa en hammare. Och så av det antar jag väl att vi kan slå sönder saker snabbare. Vi kanske kan vara arbetarna lite snabbare. Det har inte gått så lyckat hittills. Då kan vi förhoppningsvis avleva lite bättre. Men finns det upgrades eller? Jag tror inte att det finns upgrades hörni. Det där är inte positivt. Splank, tack för den. Okej, okay. Då ska vi se. Kan vi skapa en hammare nu? Han går rakt mot mig, skynda dig. Vi har en hammare. Okej, okay, skynda dig. Han får inte se oss. Han har en räckvidd på sin syn på typ 1,5 meter. Oh. What the freak, jag ligger där borta. Hallå? Vad är det? Oh, first aid kit! Oh my god, den där kommer vara nödvändig. Nu känns det också som att det när som helst kommer bli natt. Så ta fram din hammare, vart är den? Där är den. Kolla på det där. Vi är utrustade, vi är färdiga. Kan vi köra saker snabbare nu? Hör ni det där? Oh, vilken kraft. Oh my god, jag blev för exalterad, förlåt hörni. Jag vet inte vart den här energin kommer ifrån. Men, vart tog, där ligger trät. Tack för det, okej, okay. Dags att förbereda för natten hörni. Oj, och där händer det. Där händer det, okej, okay. Ficklampan är framme. Då är det dags att bara överleva. Okej, vänta. Jag ska se, vi kanske kan bygga en bas typ här. Det är ju perfekt för det är liksom en fin liten utformning här. Perfekt för vår lilla bas, okej. Så då går vi väl in här. Ska vi bygga små wooden bridge? Jag har ingen aning, jag vill typ ha en trapp upp kanske. Yes! Det är precis vad vi har där. Så vänta, då tar vi en små wooden bridge. Vi ställer den precis, kanske precis där vid slutet av vägen. Plonk. Ja, just det, då måste vi bygga den. Men vi borde ha nog, va? Om vi har det där freaking trät. Jag vill inte veta vad som hänt med det där. Vart hade vi trapporna? De hade vi precis där, okej. Nej, de är ju så freaking små. Du kan ta med mig, bort med den, bort med den. Okej, vi kan ta bort den. Okej, 2 wooden stairs, säg att de är perfekta. De är
är ju perfekta. Sätt den där. Splank, vad behöver de? De behöver en förstörd trä. Det är precis vad vi har. Oh my god! Så jag trodde att de där skulle höra ihop. Vi behöver inte snacka om vad som precis hände. Kom igen, ta en sån där. Hur roterar jag den? Måste jag på riktigt kolla runt? Jag måste kolla runt. Okej, det där borde väl funka. Bygg den. Det där ser okej ut ändå. Det där ser okej ut. Då går vi upp. Och vi har en fin liten bas. Det där är så vackert, hörrni. Då ska vi se, kan vi bygga något extra här? Just det, vi kan ju bygga tak och allting. Helt sjukt. Okej, wooden door wall. Så kan vi alltså ha en liten dörr. Det tackar jag inte nej till. Så där, ja. Fast vad betyder det med att den kostar 85? I don't know. Men vi sätter väl den där. Vad behöver det? Det behöver bara en förstörd träden med. Hur perfekt som helst. Hur gör vi det här med bara en hammare och händer? Jag har ingen aning, men jag tackar inte nej. Då fortsätter vi då, vi tar väl en till sån här. Bygger den precis. Customers shouldn't be in the store at night. Take your trolley to the car. Va? Vad sa han? Ta en tur i bilen? Ingen aning vad han precis sa. Men du, jag smackar inte. Oh my god! Hör ni det där ljudet eller? Jag bröt hans vrister. Så vänta, fick vi något av det där? Fick vi någonting överhuvudtaget? Jag tror inte det där, eller jag blev lite stoltare, det fick jag. Fast mer än det tror jag faktiskt inte, men det där var satisfying om någonting. Och de kan inte komma upp här, hur freaking perfekt som helst. Och jag har inte mer trä, okej, ner och får köra de här stolarna. Splatt, tre slag jag alltid tar. Och där har vi trät. Och där har vi morgonen. Det är ingenting att tacka nej till. Jag tackar inte nej till den där heller. Okej, så den har jag format lite tag. Hur mycket har vi nu då? 12 stycken, det borde räcka ett bra tag, hörni. För menar om alla de här sakerna kostar en, då är vi här för ett tag, hörni. Bygg den där. Perfekt. Det var väldigt snyggt, så det här kanske då är hallen. Då kan vi bygga en vägg precis här. Då tar vi lite väggar på båda sidorna. Kolla på det där hemtrevligt som fasen. No. Kanske dock inte borde bygga ett helt hus, hörni. Vi är inte här för att bygga en freaking herrgård. Det kommer ta alldeles för lång tid. Och så kan vi göra det lite större här borta med. Så vi gör boom. Och så gör vi spärla boom. Sådär. Väldigt snyggt. Då får vi ett gigantiskt här översiktsställe här. Snyggt, snyggt, snyggt. Vänta, hur ska jag få plats med en vägg här dock? Där kan vi se att jag gjorde bort mig. Jag har byggt upp en till. Får en plats där? Det gör den inte. Vi behöver en freaking till. Det här kommer kosta för mycket, hörni. Men slutresultatet kan jag direkt säga kommer vara värt det. Spärla boom. Sådär. Och så bygger vi en vägg på den här sidan med. Och spärla blonk. Okej, sådär. Kolla på det här, så nu har vi en ingång. Och så går den ner här. Så att jag vill att vi kan bygga lite fler där. Och då har vi vårt hus. Jag kan ju dock inte se att det här ser bra ut fortfarande. Så vi kanske kan bygga en till i. Aj då. Okej, okay. Det kanske ser lite bättre ut. Glitcha sönder, men hellre där än ett freaking mellan. Och nu måste jag hoppa upp. Jag gjorde bort mig. Fast jag är fortfarande riktigt nöjd ändå. Vi tar den. Så sätter vi en precis. Alltså jag kan ju inte se ett skit när det är natt. Kom igen. Anta precis där. Och blonk. Sådär, okej. Okay. Hålla ner här och jag kan inte se en enda arbetare. Och det är ingenting jag hatar på, hörni. Oh, och så kan vi bygga korta väggar som vi sätter här som en liten utsiktsplats. Oh my god. Det här blir så freaking bra, hörni. Så sätter vi en till där. Och där har vi den väggen. Jag har inte mer trä att ta. Okej, då borde jag gå ner och samla mer nu. Jag borde nog inte göra det, men jag gör det ändå. Okej, okay, skynda dig nu Martin. Skynda dig nu Martin. Du måste vara snabb. Du måste vara snabb att agera, för arbetarna, de är efter dig. De har ju slå på de här grejerna. De är på väg. Skynda dig. Sådär, hela mattan fick en sprack. Hur spricker mattan så här? Alltså, freaking gjord av kol. Som sagt, det är ju styr, inte Ikea. De här möblerna, de är lite off, hörni. Vi är fortfarande inte alls hungriga. Jag vet inte hur vi kan överleva en hel dag utan att överhuvudtaget bli hungriga. Fast det är ju såklart ingenting jag säger nej åt. Sätt dit den där, perfekt. Så där är vår nya lilla bas. Ser ni hur snyggt det här är, eller? Alltså, jag är på riktigt imponerad just nu. Fast kan det bli bättre? Kan vi bygga ett tak? Det ser freaking ut som det. Okej, vi sätter väl den där. Splank. Kan vi då sätta en på den? Ah, det är så vi bygger, jag förstår. Det här kommer att kosta otroligt mycket trä, men det är värt det. Och där blev det dag. Det här går så freaking bra, hörni. Och nu har jag slut med trä igen. Det tar slut för fort, hörni. Jag måste vara ute och samla en hel freaking dag nästan. Och sådär då. Perfekt, hörni. Rider riktigt snyggt. Och nu får vi lite finbesök med. Så jag får riktigt besök. Lite finbesök, kolla. Hon går runt och kollar på huset just nu. Det är så snyggt hon tycker det är. Kolla på. Okej. Okay. Men alltså förstå, vi byggde det här med våra egna händer och med vår freaking hammare. Det är sjukt alltså. Någonting att vara riktigt nöjd över. Vad tycker du? Rate det här stället med 1 av 10. Du får gärna lämna recension. Vad tycker du om stället? Du får gärna gå upp med om du vill kolla i kanske. Eller inte. Vill du gå?
I'm dying. Help me. Det är det där som händer nu. Om man inte tycker om huset, nacken bryts. Så vad kan vi bygga mer då? Kan vi bygga typ möbler eller något sånt där? Vänta. Vi kan bygga en brasa av stolar. Kanske är bäst att sätta den utanför huset eftersom hela skiten är byggd av trä. Vi kan väl sätta den precis här ute då. Sådär, splank. Och vart kom den där elden ifrån? Ingen aning, men det är riktigt, riktigt mysigt. Här står vi utanför elden. Så vad ska det här göra? Finns det någon mening bakom det här alls? Kanske är lite mysigt, yay, yippee. Men det är ju inte natt eller något, så det är ju inte jättemysigt. Så... Vad tycker du om huset? Alltså generellt, tycker du det är snyggt eller? Ett ord. Han hatar skiten! Aj, du vet vad jag ska göra. Om ni inte tycker om det, smacka! Den där freaking armen! Okej, men sådär, och då är huset klart. Då börjar vi faktiskt bli ganska hungriga och vi är otroligt låga på hälsan. Men, vi har ju faktiskt first aid kit. Kolla på det där. Hur fint som helst, och så har vi ju lite mat. Det där kommer vi inte stå oss på, det där var lite för lite. Men så har vi energidrycken, vad gör den? Kommer den fylla upp hunger? Det är nästan så jag inte vill testa just nu, för vi behöver ju inte den just nu. Men något jag känner att vi behöver, det är mat. Jag behöver 100% mat just nu. Så det är nästan så att vi går ut och kanske letar efter lite produkter, kanske en matsal. Varför inte? Men då måste vi komma ihåg att vårt hus är där. Så jag måste komma ihåg vart vi går. Kanske lite svårt i en oändlig freaking Ikea, men jag försöker mitt bästa. Ännu lite mer crisps. Ge mig dem, de är spicy med. Jag tackar inte nej. Någonting att fresta munnen med. Men nu är de ute hörni, de är ute på sprången. Kanske inte det smartaste i världen att gå ut under natten, men ni vet vad jag gör, jag är knäpp. Jag bryter mot reglerna, jag går ut under natten, okej. Så där har vi huset, vi går ner hit så vi behöver bara gå rakt tillbaka för att hitta det. Och vad är det där? Medicin, återigen, tack för den, hoppa över. Det där gick inte så bra. Nej men kolla på det här. Vi har en freaking matsal, hur nära som helst från huset. Det här är magnifikt hörni, det här är magnifikt. Har vi någon nylagad mat här någonstans då? Om vi har lite pannkaka eller nylagad och nylagad. Jag är lite osäker, det är inte en jäkel som jobbar här. De som jobbar här, som exempelvis den där killen där, de går bara runt, det är allt de gör. Och där är vi en pizza mitt på bordet. Vem den var som inte åt upp den? Vad tänker ni? Alla vet att Ikea-mat, det är den bästa maten. Styrmat, vet inte riktigt men fortfarande, det är liksom Ikea. What? Och jag ser någon liten maträtt där nere. Vad är det där för någonting? Lite människokött, tack för den. Ni är pannkakor som bara sitter där, tack. Right, och lite pommes där, tack för den. Perfekt till pizzan återigen. Kan jag förstöra den här? Om vi kan. Och så har vi lite metall av det där. Vi får bara en förstörd metall av hela den där grejen. Kan du där borta förstå det, för det kan inte jag. Och så blir det dag bara sådär. Ta det lugnt, agera normalt. Jag finns inte här, kolla inte på min hammare. Och så köttbullar, det går inte att överleva utan dem. Fast de har ju ingen freaking sås. Jag menar, jag antar väl att vi kan hälla på våran juice på den, men hur funkar det där? Och vänta, vart kom vi ifrån? Jag har ingen aning. Och det kan det vara här nerifrån. Jag hoppas freaking där. Vad är det med det här stället och äpplen? Och så finns ju faktiskt otroligt mycket trä här. Don't mind if I guess. Jag menar, varför inte? Det borde ju vara ett tag kvar innan det blir natt. Kan vi se klockan någonstans dock? Jag tror faktiskt inte det, för jag har inte sett den här någonstans. Ingen klocka hörni, återigen den här fick en kartan. What the fuck? Okej, sista lilla stolen nu då. Ni går lite för nära, så där, tack för den. Hello. Och de är inte ens efter mig. Okej, då drar vi väl härifrån, var det härifrån? Yes. Det ser ut som det var, tack för det. Hur mycket trafik vi har av det där? 17 stycken, otroligt styck, vi har 14 tyg. Och så har vi 8 metall. Vi måste kunna skapa fler verktyg av det här va? Och sledgehammern, den är ännu bättre. Och så den här, den är okej, men sledgehammern, den är vår. Den är freaking vår. Kolla på det där smashing problems. Jag kommer slå sönder de här freaking arbetskamraterna med den här. Eller kamrater och kamrater, jag vet inte hur vänliga de är. Men här kan vi ha våra första testsubjekt. Oh my. Ett slag. Men kolla på det här, om det var ett håll. Här har vi vårt fina lilla hus. Upp här, ställ dig här. Och vänta på att det blir natt. Kom igen, hit me. Kolla på det här hörni, 3, 2, 1. Gick inte så bra. Och kolla här, ännu en arbetare som kommer hit för att säga hej. Han går bara rakt förbi, vill du inte kolla lite på huset? Du vet att det är en regel här. Okej, han går direkt hit, ser intresserad ut. Han går ifrån. Han vet inte vad reglerna är hörni. Det finns på riktigt bara två regler, kommer du hit, recensera, annars dö. Det är så det funkar. Och du bara går runt. Upp för trappen här och nu. Annars vet du vad som händer. Den här mannen. Den här mannen! Hans freaking ben! Vi sammanblir där så blir det natt. Väldigt fint, och det vill bara att ta det lugnt här. Faktiskt, varför inte äta lite flingor? Tack för dem där, då har vi nästan full med hungern. Då tar vi en sån där, och då är vi full med hungern.
Vart kom ni ifrån? Okej, men här uppe är vi i alla fall säkra. Vad kan vi göra någonting för nytt nu då? Finns det något annat vi kan göra förutom att bara bygga hus? Lampa! Såklart, sätt den där. Och så bygger vi den. What the freak är poängen? Så de har på riktigt bara rullat vitt papper till stångar. Och den funkar inte ens. Styr, de ska gå i konkurs just nu. Och kolla på det här, alla bara går förbi, de väljer att inte gå in här. De vet vad som händer, de vet vad som händer. Det här är nästan för brutalt, kom igen. Jag såg att du gick ner hit, jag såg att du gick ner hit. Jag såg att de gick ner hit. Du bryter mot reglerna, du blir bruten. Du blir bruten. Oh my god, benet igenom golvet. Och vänta, hur fort slår jag ner de här med den? På ett freaking slag. Vi är overpowered. Vi är freaking overpowered. Oh my god. Oh my god, kom igen. Ner med dig. Så jag antar att vi har låst ut det bästa i spelet nu. Jag menar, vi kan sluta under allt på ett slag. Vi kan döda dem på ett slag. Det här är magi, det här är magi. Wow, kolla på det här. Oh my god. Kolla på det här. Vi flyger igenom dem två per gång. Det där är så freaking satisfying. Och det där är lika satisfying. Hörrni, nu kan det ha hänt en sak. Jag kan mer eller mindre ha tappat bort mig just nu. Vet inte hur det här freaking hände, men något jag vet hur det hände var. Och vänta, vad är det för något blått som står där nere? Jag har ingen aning, låt mig gå och kika. Oh, vi har en liten ljus. Ge mig en liten ljus nu. Ah, det var mjölk. Okej, okay, ge mig den. Kan vi gå igenom väggarna? Vi kan slå ner väggarna. Det här är sjukt. Apropå overpowered, vi kan slå upp sten. Vänta, så det finns mer till stenet. Spelet. What? Oh my god, vi plöjer igenom allt. Vi plöjer. Fråga inte mig hur det där händer. Men fråga inte mig hur det här händer heller. Rakt igenom dem. Vänta, så sten. Vad kan vi göra med sten då? Kan vi göra någonting nytt med det? Låt mig kika, hörni, låt mig kika. Sten någonstans. Inte någon freaking sten. Okej, men den här skiftmejsen, den har vi faktiskt inte gjort än. Så där då har vi gjort den med då. Och vart ligger den? Den ligger precis där. Jag håller den i handen, hur bra är den då? Så slutar inspelningen. Får vi se. Okej. Inte i freaking närheten, inte i freaking närheten. Oh. Var är shopping bag? Spelet freaking krascha. Och där bara dog det. Jaha, men då vet vi väl där då, hörni. Om vi åker till typ Ikea, ta inte upp de där freaking påsarna. För då kraschar hela skiten. Jaha. Okej, jaha, då hörni, men jag antar väl helt enkelt att det var det som fanns i spelet just nu. Jag menar, spelet är ju fortfarande ganska nytt. Och det här är fortfarande bara en alfa-version av spelet. Fast det var ju fortfarande ett riktigt kul spel, hörni. Ganska likt SCP-3008, alltså det förra spelet vi spelade. Bara att det funkar lite annorlunda, att man kan bygga saker och sådär. Och det var riktigt kul, hörni. Och såklart, om det kommer stora uppdateringar till det här spelet i framtiden, kommer vi såklart checka dem, om ni vill det såklart. Och apropå det andra SCP-3008-spelet, jag sa ju att jag skulle bli Patreon om videon hade typ 4500 likes. Och videon är på typ 12 000. Helt sjukt. Det kan jag verkligen inte säga nog för, men varför jag blev Patreon på, men det fanns inte jättemånga nya uppdateringar sen senast. Och nu verkar det nästan som man har pausat att skapa spel, eftersom det har typ inte släppts en uppdatering på, jag tror, över ett år nu. Men såklart också, om det här spelet fortsätter uppdateras, kommer jag såklart köra det igen. Och jag menar, även om det inte släpps en ny uppdatering, kanske jag återvänder till det, vem vet. Men det var väl helt enkelt det här spelet för nu, hörni. The store is closed. Och så har vi lärt oss att om vi ser ett varuhus som det står styr på, bo inte in i det, eftersom då sitter du fast där i oändlighet. Och de som jobbar där, de är inte så freaking snälla. Men nu right, hörni, återigen, om ni vill se fler liknande spel som det här spelet på min kanal, då vet ni redan vad ni ska göra. Lämna en like. Men right, hörni, så det var allt för den här videon. Jag med Rockström har kört lite The Store is Closed. Om ni är i den här videon och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni skulle vilja det. Så hörni, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi, hörni. Tja då.